Vilken sommar vi har haft. Varmt väder, soligt och vår fröpanel har varit i full gång med att odla hela sommaren. Välkomna nu Göran Greider, Victoria Skoglund och Mikael Binnefeldt. Tack. Mm. Tack. Hur har Mikael, det gått? Du har ju gått på bikurs. Ja, det var förra året. Jag planerade och förberedde mig väl för det här biprojektet. Och det känns fantastiskt. Nu har jag 102 000 pets. Vad heter det? Husdjur. 100 000 bin och 2 katter. Oj, oj, oj. Ja. De har jobbat stenhårt den här sommaren. Ja, vilken familj. Ja, det känns, de är jättehäftiga måste jag säga. Jag har lärt mig en del, det är mycket kvar. Men de är, jag har precis slungat och har med mig här första burken. Oh, och min bimentor Janne har hjälpt mig att slunga den där. Mm. Är det färdig honung? Ja, den är precis ympad heter det. Så nu ska den stå till sig lite. Jag tänkte faktiskt att ni skulle få smaka här. Ja. Hur många såna här burkar liksom får du? Jag vågar inte berätta. Alltså, jag tror att... Säg! Alltså jag tror att jag kommer få ungefär 50 kilo honung. Det är två samhällen. Ja. Men har du märkt några effekter på växtligheten av att du har bisamhället? Nej. Är det något som man kan notera? Liksom? Det är grannarna som har vunnit på det kanske. Men är det bra eller dåligt? Nu blir jag nyfiken här på Görans fråga. Om det är bra. Om det påverkar, det är jättebra. Ja, det är jättebra. Ja. Men jag tror inte det är... Okay. Ja. Jag tror att, eller jag vet att det är bra för hela miljön. Alltså de behövs ju. Det är, alltså, odlar man växter som är bivänliga så ger man ju mat till bina och det är jätteviktigt. Jag pratar gärna om det, att alla borde ha en bivänlig växt om det så är på balkongen eller i trädgården. Alltså det räcker med en växt. Oj vad len och fin den var. Och väldigt härlig eftersmak. Men så gott. Men det här ska alltså förbereda sig lite till innan. Ja, den är precis ympad heter det. Så att jag har ympat nu igår och nu ska den stå till så här ett tag så att den, liksom, den kommer bli lite trögare. Mm. Men hörni, det har ju varit en fantastisk sommar. Men Victoria, du har haft en del misslyckanden i trädgården. Ja, vill du dela med dig? Ja, det får bli bekännelsernas morgon då. Jag började min köksträdgård förra året. Och det var mitt första år, jag är nybörjare. Och odlade fantastiska grönsaker, morötter och vaxbönor. Men i år fick jag jordloppor i mina lådor som åt upp precis allting. Hur ser de ut? Man kan nästan inte se dem med ögat, men de är små svarta med gula streck på sig. Och de perforerar bladen så att plantorna orkar helt enkelt inte växa och etablera sig. Men nu har jag läst på och nästa år så måste jag täcka alla odlingar med duk och hålla dem jämnt fuktiga. Det är så man kan förhindra de här angreppen. För de överlever i jorden till nästa år. Så att jag har lite besvärligt. Och jag förstår. Men måste du täcka med duk? Går det inte bara med att täcka med klippgräs? Gräsklipp? Nej, det gör tydligen inte det. Utan det är duk som gäller. Aha, okay. Ja, så att, och jag vill helst inte använda gift. Och då, annars kan man ju ta en liten genväg. Men jag vill inte göra på det sättet. Inte såpavatten eller Nej, det hjälper inte med såpavatten. Nej. Men perennerna har du lyckats med istället? Ja. Jag har haft en, alltså kan jag få skryta om det? Ja. Så jag har haft en, alltså min trädgård är jättefin i år. Den har verkligen vuxit och det här vädret har varit gynnsamt bara man orkar vattna. Så att växterna har verkligen mått bra hemma hos mig. En del brännskador såklart. Jag ser en amerikansk iris va? Ja men det har jag med mig idag. Därför att jag vill tipsa om en växt som man ska plantera nu. Och amerikanska irisar ser ju kanske inte så skojiga ut. När tvärtom man... tycker jag. Tvärtom. De är väldigt vackra. Ja, vad roligt att du säger det. För att många kanske drar sig för att köpa en sån här planta. Men om man har till exempel en besvärlig slänt som är väldigt torr och solig, då är amerikanska irisar perfekta. De sprider sig liksom med ganska spetsiga blad och sen kommer de här spektakulära blommorna upp ur det här bladverket. Har du sett dem? De är helt otroliga. Ja, de är otroligt maffiga. Sammetsvarta, men de finns ju i regnbågens alla färger. Mm. Men en väldigt lättodlad växt om man har en besvärligt läge. Alltså den går på torra... extremt torrt läge. Ja, det funkar bra den här sommaren. Ja. Göran, du har ju på något sätt hittat nu skönheten i trädgården. Ja, jag har inte misslyckats med någonting därför att jag inte har företaget med någonting. Det är väldigt bra. Det kan jag rekommendera som metod. Mest bara att titta. Jag tyckte det var väldigt bra med den värmeböljan, bortsett för att det luktar rök faktiskt ända upp till Dalarna från den branden. Men det var väldigt skönt med värmeböljan, för jag satte mig i princip i min syrengrotta och läste böcker och drack saft och cider hela sommaren och gjorde ganska lite. Och det där är en ganska skön känsla, för att det har alltid varit så att varje år är något djävulskap man ska hålla på med. Man ska gräva någon stor grop eller man ska bygga en stenmur eller någonting.
Men den här sommaren känns det som att jag äntligen lämnade trädgården som projekt och kunde gå in i det som tillstånd och bara sitta där. Dina blommor ja, då kunde man titta på detaljer. Alltså. Det är ju det man ska göra i trädgården. Det glömmer man ofta bort. Alltså. Mm. Det där är en helt, den försvann. Den var en helt vanlig digitalis. Tittar man noga på blommorna så är det en upplevelse bara att titta på ett grästrå i princip. Alltså. Mm. Och det här tycker jag ibland att man... För jag vet att trädgårdar är ofta belastningar för folk också. Det får man inte glömma bort. Alltså. Det, nu när jag åkte iväg här så får man liksom trumma ihop hela byn bara för att bevattningen är asjobbigt. Det är en hårfin skillnad där mellan att det blir en ryggsäck och att det blir en inspiration, man måste hitta, och kontemplation. Mm. Man får nog se det så att vissa år då får man gå in för stora grejer. Liksom. Andra år får man försöka ta det lugnt. Ja. Men hur gör du för att balansera det där, Mikael? Hur är du? Jag tar inte så lugnt. Alltså jag gillar ju att ha projekt. Det är ju en av mina drivkrafter. Nu har biprojektet varit en av mina projekt i år. Mm. Och jag trivs ju verkligen med det och ser att det händer saker. Jag blir nästan lite irriterad på om det inte händer någonting. Så att jag har svårt att bara dricka saft. Sådär. Jag vill hellre göra saft. Det är jag bra på. Ja, det kan man också göra. Men man kan göra någonting med det. Man kan till exempel, jag tycker det är viktigt att reflektera över sin trädgård, över växtlighet och sånt där. Titta, de här måste vi kika närmare på, Mikael. De du var med i, vad sa du att det hette? Nej, det här var ett av sommarens projekt. Jag brukar ju varje år försöka ge mig kast med någonting som jag inte har testat förut. Och jag tror att jag faktiskt berättade det här för panelen tidigt i våras, att jag skulle försöka med någonting som heter djungelgurkor på svenska. Djungelgurkor? De heter något så halvekivokt som cucumelons på engelska. Mm. Det är faktiskt en blandning mellan gurkor och meloner. Och de växer lite ängsligt i hela växthuset. Alltså det är ett galet virvar av liksom trådar och grejer. Och så hänger de en och en som små kapris. Men de ska bli mycket, mycket större då? Nej. Nej, är det sant? De här är fullmogna, de blir så här. Äter man dem så eller skalar man dem? Nej, man äter dem precis som de är. Jag ska bara säga till er, en del har skrivit på mitt Instagram så här att men de smakar skitäckligt och de är sura. Men det är det. Jag tycker att de är lite härliga. De är krispiga och lite hårda. Men de ska vara tillsammans i en sallad? Jag tror att man har dem i en sallad eller så har man dem i... Ska man pickla dem? Jag tror det är väldigt gott att pickla dem. De har en lime-touch i sig. Det är lite sött också. Jättefint. Ja, men du delar dem här för att smaken ska bli... I sallad delar jag dem. Men jag tror att man ska pickla dem. De är väldigt vackra än sallad. Men man känner konsistensen är ju gurka. Ja. Men ändå lite lime-melon på något sätt. Men du har gjort ketchup också. Mm, det gör jag varje år. Mitt eget recept. Jag har så mycket tomater så att jag vet inte vad jag ska göra med alla tomater. Då står jag på nätterna och kokar ketchup. Är det små körsbärstomater eller stora biff-tomater? Så att då tänkte jag att ni skulle få lite... Det här är min favorit. Jag älskar den här ketchupen. Jag har det här receptet med i min bok som heter Min trädgård är en fest. Och det är precis vad den är. Nu, förlåt, nu tog jag före. Jag känner mig så ivrig. Det kanske inte är någon frukostketchup. Den är lite spicy. Men den är ganska söt ändå. Otroligt. Väldigt lite socker. Brunt, men den smakar sött. Men det är tomaterna som är tomaterna söta. Tomaterna är söta i sig. Mm. Mm. Och så är det chili och farinsocker. Och chilin gör ju att det blir... Och vitlök och lök. Mm. Oj, nu spelar jag ner hela mina... sånt händer. Kanske inte till frukost sådär, men annars är den bra till det mesta. Och i köttfärssås kanske, eller? Jättebra. Mm. Mm. Det är nästan som köttfärssås automatiskt. Eller menar du sådär? Ja, vi har ju vegetariskt i sommar också. Ja, men jag håller på med en massa små detaljer. Va? Det är ganska kul att göra så olika arrangemang med lite stenpartier så här, som bara tar en timme att fixa. Och små trappor som går upp från en sunken garden upp i ett hallonsnår eller sådär. Det är sådana små detaljer som jag tror... Det är roligt att hålla på med och alla som går förbi där, särskilt unga, tycker att det är jättespännande med allt sånt där som blir liksom labyrinter och långa gångar. Och allt sånt där är jätteroligt att hålla på med. Det är faktiskt väldigt rogivande också. Du bygger lite som hemliga rum, eller? Ja, alltså, väldigt mycket så. Absolut. Alltså, det som framförallt uppskattar det där, det är våran katt, kan jag säga. Det är liksom egentligen för henne jag bygger. I slutändan. Men det, hunden däremot är helt ondkänd. Men just katten tycker om alla slags hemligheter. Vilken fas är ni i trädgården nu? Är det fortfarande saker att skörda eller börjar man förbereda inför hösten? Ja, men det är ganska mycket att skörda. Alltså, alla fruktträd får man skörda nu. Och sen dessutom beskära dem efter ett tag. Låter den gå till frisersalongen som jag brukar kalla det för.
För det känns som man... Ja, men den här årstiden är ju rätt år. Jag ser ju en jättefin beskärningsmånad, juli, augusti, september. Ja. Så ska man ansa i sin trädgård och klippa och beskära så är det rätt årstid. Det är nu man ska göra årstid. Förr i tiden trodde man ju ofta att det var vårvinter man skulle hålla på med allt sånt där. Men det är ju fel. Alltså. Ja. De berättade för mig att det var för att trädgårdsmästarna skulle ha någonting att göra på vintern. Så det har också. Ja, det är säkert så. Men annars känns det som att gå på de här vackra, fina som fortfarande står i blom. Men det är... Men de behöver man inte gå på, men häckar och förvuxna buskar och träd, de kan man gå på nu och beskära. Sen har jag otroligt mycket i trädgårdslandet, massor med alla bönor. Det är bonbönor och vaxbönor och svarta bönor och mangol och allt sånt kommer ju liksom nu. Mina bär är ju färdiga, jag har plockat alla bären. Ja, jag lyckades med vitlöken så jag skördar fantastisk vitlök som jag har saltbakat i ugnen på grov salt. Så man äter färsk vitlök, det är otroligt gott. Däremot tycker jag Tusen tack. Ja. Vi måste fortsätta över för nu ska vi nämligen smaka lite glass.